one of my favorite Swedish poems, and it's about spring and change. Hello everyone at Apollo, my name is Frida and I'm a friend of Eman's, and I'm sending you this video from Gothenburg in Sweden. And Eman asked me to read a poem to you that I read to him almost 1 year ago. And it's one of my absolute favorite Swedish poems, and it's about spring and change and fear. And it's in Swedish, so hang in there. And I don't know it by heart, actually, so I'm gonna read it from my computer. Okay, ready? Here, and I'm just gonna tell you also that it's made by a poet called Karin Boye, who is one of the biggest Swedish poets through time. And the name is Jag visst gör det ont. Okay, here it comes. Jag visst gör det ont när knoppar brister. Varför skulle annars våren tveka? Varför skulle all vår heta längtan bindas i det frusna bitterbleka? Höljet var ju knoppen hela vintern. Vad är det för nytt som tär och spränger? Jag visst gör det ont när knoppar brister. Ont för det som växer och det som stänger. Ja, nog är det svårt när droppar faller. Skälvande av ängslan tungt de hänger. Klamrar sig vid kvisten, sväller, glider. Tyngden drar dem neråt, hur de klänger. Svårt att vara oviss, rädd och delad. Svårt att känna djupet, dra och kalla. Ändå sitta kvar och bara darra. Svårt att vilja stanna och vilja falla. Då, när det är värst och inget hjälper, brister som i jubel trädets knoppar. Då, när ingen rädsla längre håller, faller i ett glitter kvistens droppar. Glömmer att de skrämdes av det nya. Glömmer att de ängslades för färden. Känner en sekund sin största trygghet. Vilar i den tillit som skapar världen. So, I hope you're having a great time and see you soon. Bye.